Akta spassi! Åk inte på mig! Jada! Nu ligger du ner, tänkt! May the force be with you! Hallå där! Välkomna till ett specialavsnitt av Coke TV. Vi är i vackra Dubrovnik. Är det som man uttalar det? Dubrovnik. Dubrovnik. Dubrovno? Kroatien i alla fall. Väldigt vackert, väldigt fint. Och vi är här med en gäst idag. Och det är ju Teibanlicious. Hur mår du? Jo, jag mår bra. Jag är asaggad att få med. Vi är här för att Star Wars The Last Jedi har precis haft premiär. Vi älskar båda Star Wars. Ja. Och vi ska vara på lite olika sätt här idag där de har spelat in den här filmen. Hur fett är inte det? Ja, kan vi börja eller? Vi bara sätta igång direkt. Ja. Då gör vi det. Jag gillar Star Wars. Look at all these people tapes. Does it make you nervous? Oh, yes. Look at everyone is vlogging and there's a lot of people there standing as well. You guys. Oh, hello. Hello, we're from Sweden. Hello. We're from Sweden. Yeah. The French people. Hey. Bonjour. I can say hello in Sweden. Hey. Hey. Okay. Hey. Hey. Kul att träffa Coke TV-gänget ju. Alltså supernice folk. Athena har träffat dem förut och jag har nu äntligen fått göra det. Mm. Så det är gött. Men du vet ju förresten att den här gatan vi går på nu, den är faktiskt med i Star Wars The Last Jedi. Oh! Man spelar in en scen här. Du kan då, din trivia. Var det någon som berättade det? Ja. Nu har vi fått reda på att vi ska ha små mini-challenges. Det kommer vara flera i det här avsnittet. Mm. Den första är här. Nu kör vi! Första mini-challengen, Tapes. Ja, ja, ja. Det är Droid Race. Så här går det till. Mm. Vi kommer börja här i startlinjen. Okay. Man ska köra igenom första porten, andra porten och sen runda porg. Komma tillbaka genom portarna in och sen hit. Och då har vi en vinnare att ta sig challenge. Exakt. Klara, färdiga, kör! Nej! Kolla här, alltså jag är trickshot, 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 trickshot. Ja, där är vi igenom. Och det är jag igenom. Nej, du har inte, du är inte igen. Nu kommer jag här, nu kommer jag ta dig. Akta på sig! Åh! No. Flytta, flytta, flytta. Jag tar in i kurvan, jag tar in i kurvan. Nu nej. Så, nu så, nu kommer jag ta dig. Nu kommer jag till dig, Ivan. Kom igen då! Jonas, kolla här nu! Nej. Nej. En hel port ifrån ju! Yes! Alltså jag är ledsen Jonas, men The Resistance plockar en första poängen. Hej Borg! Ja, det står 1-0, men vet du vad? Det finns mer grenar och jag kommer ta dig nu i nästa. Jo då, kanske alltså. Hej. Ja. Challenge nummer 2. Ja. Är du redo? Jag är redo. Det är dags för ett drönarrace. Ja, och vad ska vi göra? Vi ska köra vi kommer köra. Ja, vi kommer köra varsin drönare. Jag kör det onda skeppet, du kör det goda skeppet. Mm. In genom portarna. Du tar den till vänster, jag tar den till höger. Mm. Ner genom krysset, tillbaka genom porten och landa i cirkeln. Är du redo att få lite smisk? Ja, lycka till. Okej. Okej, redo, kör! 3, 2... Nej! Oh! Nu leder jag, Tapes. Jag leder, Tapes. Jag är glad för dig. Akta spassi! Åk inte på mig! Kom tillbaks! Ja då! Jag har gott om tid här så jag kan chilla. Nej, kom tillbaks! Steady, steady! Tre stycken. Tobias, jag sitter ju här. Snyggt. Vad hände? Du var där uppe. Hur hamnade du? Ja, men alltså, jag körde för snabbt. Du var lite för jag flög för nära solen och bländade mig. Helt enkelt. As the saying goes. Men vi har flera grenar kvar. Ja, precis. Så nu är det 1-1. Ja, nu är det 1-1. Väldigt jämnt. Mm. Och jag tycker vi går direkt på gren nummer 3. Det gör vi. Kom igen. Tapes.
Du är körd. Nej. Jag har gjort det här förut på kanalen. Nu ska vi bara köra hinderbanan. Slalom runt sitt eget lasersvärd. Tillbaka och först den i mål vinner. Nu kör vi. Okej. Okay. Klara, färdiga, gå! Ja. Ja då! Nu ligger du ner, tänk! Ja, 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 ja! Jag har sprang på fel! Ska ner dig! Ja! Ja! Jag sa ju det, det här är Vingren! Woho! Ja! Nej, ta det försiktigt, ta det lugnt! Bra träningsform där kan jag säga. Verkligen. 2-1. Ja. En gren kvar. En gren kvar. Nu gäller det att du ger lite i den. Det här var ingen match, okej? Okay? Det här var ingen lek. Det här är inte... Nej. Ja, nej. Den där tackfinten. Ja, det gick in lite för hårt. Ja, jag tog i allt jag hade. Men du, jag tror på dig för sista nu. Ja. Inte för mycket dock. Nej, det är du kommer nu. Aja, aja. Nu är det dags för sista avgörande challengen, Tabes. Oh, man är det. Vi ska bygga en resistance droid. Eller en first order droid. Då börjar vi. Nu kommer du få... Och det är alltså första som har byggt ihop den vinner. Så enkelt är det. Är du redo nu? Nu är det. Nu är jag verkligen redo. Klara, färdiga, bygg! Vänta, du har någon plan här. Va? Varför? Du får inte tjuvkika. Vad är det för något? Jo, ja, det är klart jag får. Nej. Vänta. Nä? Hallå? Vadå? Varför är det två? Nej, jag tar ju din. Så jag känner, det här är ju... Nej, det där... Vi borde båda vara klara för länge sedan, känner jag. Vi är inte så bra på det här som man skulle hoppas. Det här är ju ganska stressande, verkligen. Ja, verkligen. Och nu ramlar min grej av här. Men varför går den inte in för då? Varför är det här så svårt? Yes! Nej. Det där gillar jag. Det där är bra ljud. Nej. Så ska det låta, Tabes. Men alltså... Det var så typ... Alltså, jag är så korkad! Jag är ledsen, Spassy. Jag är ledsen. Okej. Okay. Tada! Okej, okay, fine. Hej! Stanna nu, kompis. Bra kämpat, Spassy. GG. Ja, det var faktiskt så att det står 2-2 då. Alltså, jag tänkte att det här var den enklaste grejen, men för mig var det den svåraste. Så det är tråkigt när sånt händer. Bryt! Men hörru, nu blev det ju lika i alla fall. Ja. Det är okej. Okay. Jag tycker vi går ner till stranden igen. Och så kollar vi hur det gått för de andra länderna. Ja, det tycker jag. Kul att det blev lika. Bra. Det är bra för oss. Bra kämpat. Nu är det dags för sista grenen. Det var ju roligt att det blev 2-2. Ja, då står det lika. Det här kommer avgöra. Vi ska ha dragkamp med resten av Coke TV. Det är faktiskt så att vi kan köra The Resistance mot The First Order. Så vi får se vem som vinner. Ja. Lycka till, men inte för mycket. Jag är redan börjat dra. Du är starkare än mig. Jag hoppas mina lagmedlemmar kan bära mig. 3, 2, 1. The Resistance! All right, guys, team up! So I want to hear you one more time. 1, 2, 3, light side! Tapes, du får repet som en token of your victory. Tack, Spassy. Jag ska ta med den hem. Ja. Alltså, rackanske. Men min holländska lagkamrat sa att mörka sidan ska ju förlora. Så vi gjorde rätt, liksom. Ja, precis. Du kanske kan komma tillbaka nästa gång. I uppföljan. Ja, exakt. Tack till Star Wars för att det här. Det var ju fett ju. Vilken var din favoritgrej? Alltså, jag gillade verkligen den här tug of war som vi körde i slutet. Dels... Vi fick ju vinna och att man fick prata med de andra från de andra länderna. Ja, de är så nice. Jag håller med, det var min favorit också. Ja. Och glöm inte att Star Wars The Last Jedi, den hade ju premiär den 13 december. Jag ska kolla på den, du ska kolla på den. Alla ska kolla på den. Jag brukar säga puss och kram, ses på stan, men nu kommer jag säga may the force be with you. Hej då. Cheers! Goal! Goal!
May the force be with you! Ni vill klicka här för att prenumerera. Och ni vill klicka här för att kolla på fler videos. Jag känner mig mer som en dålig magiker än en jedi. Nej, så jag är sugen på att klicka. Du är söt. Ja. Ha det bra nu. Ja. Passar jag här nu? Oh, oh, oh.